Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra något super efterlängtat och det är en morgon- och kvällsrutin. För er som inte vet det så älskar jag hudvård. Det är en av mina absolut roligaste hobbies. Och jag är bara makeupartist, men jag är extremt intresserad och väldigt påläst när det kommer till hudvård. Så med det sagt så hoppas jag att ni kommer tycka den här videon är rolig. Och den här videon är betalt samarbete med inget mindre än Tash Sisterhood. Och Tash är ett relativt nystartat märke som är Sverigebaserat. Det är alltså ett svenskt företag som är extremt... Det är så roligt att jobba med ett företag som jag tycker så mycket om. Ni vet att jag har använt mina Tash-produkter om ni följer mig på Instagram sedan början av sommaren. Och jag har älskat dem. Alltså wow, jag har älskat dem, jag har köpt de produkter och allting. Och när de frågade om jag ville göra ett betalt samarbete så tänkte jag att det passar perfekt när jag ändå ska göra min hudvårdsrutin, eftersom jag använder väldigt mycket utav deras grejer i min rutin löpande och har gjort det egentligen ända sedan början av sommaren. Lite om Tash så är det som sagt ett svenskt märke. De jobbar jättemycket med närproducerade ingredienser. De är helt veganska. Förpackningarna är återvinningsbara. De har ett väldigt trevligt, vad ska man säga, men de jobbar väldigt mycket med sina hjärtefrågor. Hela grejen med att vi ska göra världen till en bättre place. Även om vi snackar business och hudvård etc, så vill de bidra med någonting. Bland annat så ger de 1% av sin omsättning till hjärtefrågor som de har i företaget. Nu, just nu tyckte jag att jag läste att det är WaterAid, så att alla har rätt till rent vatten. Hur fantastiskt, framförallt att kvinnor ska ha rent vatten. Och det känns ännu mer roligt. Produkterna är väldigt multifunktionella som ska passa väldigt mycket olika hudtyper och hud, liksom, problem eller vad man ska säga. Jag tycker att de håller extremt hög kvalitet med lyxiga flaskor, med fina pumpar, alltså you name it. Och det är bara så roligt att få jobba med ett märke som jag tycker så genuint mycket om. Det är ett nystartat märke, så de kommer ändra saker hela tiden, de kommer lägga till saker, de kommer säkerligen förbättra förpackningar etc, allt eftersom. Men jag är verkligen stolt över att få göra det här samarbetet, så jag hoppas att ni också kommer att tycka att det är roligt. Nu tänker jag att jag ska visa er både min morgonrutin och min kvällsrutin. Ni vet att jag testar en massa hudvård och smink, det är inga konstigheter, inga nyheter. Men sedan juni så har jag använt i stort sett bara de här. Jag har givetvis testat lite här och var, ni vet också att jag har testat en hel del nytt precis på senaste. Men jag är väldigt bekväm och bekant med de här produkterna, har använt dem en hel del. Några har jag till och med köpt om på eget behov och allting. Så det känns så himla kul. Nu ska jag inte tjata mer. Vi kommer hoppa in i min morgonhudvårdsrutin, hur den ska se ut. Okej, jag börjar då med Tash Sister, deras Prep BHA Cleanser. Och det här är en rengöring som är olikt allt annat som jag har testat. Och jag vet att det är många andra som tycker samma sak. Det här är en gelbaserad cleanser som faktiskt inte luddrar någonting. Och då menar jag typ ingenting, alltså verkligen. Den här har saker som aloe vera, salicylic acid och hyaluronic acid. Den är superrengörande, men inte ett dugg strippande. Inte ens när jag är som allra torrast med mina eksem, utblåsade, ingenting, så stör sig min hud. Den håller sig ren och superfräsch samtidigt som jag har en fin bounce. Så vanligtvis gör jag ju det här givetvis i badrummet, men för att jag ska kunna filma för er så gör jag det här. Så jag tar helt enkelt, den har en ashärlig, vad ska man säga, flaska som man kan skruva av och på om man reser etc. Alla Tash produkter, jag tar ungefär 3 pumps, Alla Tash produkter är ju givetvis återvinningsbara och de använder väldigt trevliga förpackningar. Som ni ser så blir det någon typ av, alltså det blir nästan som en, jag kan inte förklara det, men det blir liksom lite annan textur än det här gelbaserade då, men det blir inte lödder och det är så speciellt. Jag tror att den har, alltså den är ganska lik aloe vera i konsistensen. Och ja, jag tycker om den så himla mycket och jag har inga problem att använda den på morgonen, trots att jag är lite rädd för att rengöra för mycket eftersom jag är så himla torr. Men jag upplever inte det med den här överhuvudtaget. Så då gör jag då att jag rengör huden överallt och sedan sköljer jag vanligtvis av det med vatten. Idag har jag plockat fram några såna här bomullsrondeller bara för att visa er, men då bara sveper jag av all produkt i det här steget helt enkelt och få bort allting från huden. Men vanligtvis så brukar jag bara skölja av den här med rinnande vatten liksom.
Så jag har i alla fall kommit in i rutinen att jag tvättar mitt ansikte varje morgon. Och jag förstår att inte alla gör det. En del går direkt in bara med ansiktsvatten eller ett micellärvatten etc. Men jag tycker ändå att antingen så tvättar jag ansiktet på riktigt, eller så gör jag ingenting. Jag gör ingenting däremellan. Jag är inte så jättebig fan utav micellärvatten och sådär, för att jag tycker att det ligger bara kvar på huden och irriterar. Men den här rengöringen är i alla fall löjligt alltså snäll mot huden, och det tycker jag är så himla härligt. Jag har hört så många människor tycker om den här, både oljigare och torrare hudtyper. Så den känns skitbra, och även om den har salicylic acid och så irriterar det inte min hud någonting. Så det är första steget jag gör varje morgon. Sedan kommer en produkt som inte är då ifrån Tush, och det är bara en moisture mist. Och det är för att när jag går in med första serumet så vill jag att huden inte ska vara helt torr. Och när jag sitter här och pratar nu så blir huden lite torr när jag sitter. Och jag ska förklara nästa steg. Det här är i alla fall Melon Moisture Mist från Make The Make. Och börjar jag så bara till att min hud är lite blöt eller fuktig. När jag gör det här vid handfatet så bara baddar jag av det värsta utav vattnet när jag har sköljt av det. Och sen så går jag direkt in med nästa produkt. Och nästa produkt då som jag kommer använda är Tash, deras det här är från deras M-Pow då, alltså den här typen av serie som jag använder nu då. Det här är Hyaluronic Serum. Det här är alltså Hyaluronic Acid baserat serum som hjälper till att låsa in fukt och så i huden. Och då är det väldigt viktigt att huden inte är för torr. För om den är för torr, då tar den ifrån min inre fukt liksom. Jag vill att den ska ta produkten och yttre faktorer, som det här då, att jag är lite fuktig. Så att vilken mist, man behöver inte använda en mist, utan du kan använda vattnet från kranen eller vad som, så länge du inte är helt torr. Hyaluronic acid använder jag numera mest på morgonen. Jag brukar ta två stycken relativt små pump. Och de här pumparna är väldigt snälla, de går att kontrollera verkligen hur mycket produkt man får ut. Jag gillar i alla fall att lägga hyaluronic acid på morgonen, för då plumpar det min hud och ger god fukt. Jag drar också ner, jag tog lite, jag tar ett litet halvt pump till här nere på min nacke. Jag smörjer alltid mitt dekolletage och så min egen, alltså min hudkrämen. Och så lite mist. Det är bara för att låsa in allting då med hyaluronic acid där. Men jag brukar i alla fall smörja här nere, men det gör jag med mina kroppskrämer som sagt. Men nacken, eller halsen, gör jag även hudvårdsprodukterna. Viktigt att få ner det, speciellt jag som är torr överlag. Jag kommer att se äldre ut än en oljig person när vi liksom blir äldre. För att jag är torr, men jag har inte lika höga nivåer utav, ja men, olja och så i huden liksom. Så det är alltid svårt att hålla den balanserad. Så jag vill inte se äldre ut ens på halsen. Så jag tar ner mina produkter även dit ner. På morgonen kan det variera ganska mycket. Ska jag ha smink på mig, ska jag inte ha smink på mig etc. Men i regel så ser det ut så här. Jag rengör ansiktet, går in med den här. Däremellan ibland har jag också en ansiktsvatten. Jag tog ingenting idag, för att jag har faktiskt börjat att gå mer och mer ifrån ansiktsvatten. Inte för att jag inte tycker om produkten, eller alltså typen av produkt, men jag har gått ifrån det lite grann. Jag vet inte, det kan vara lite lathet, det kan vara lite så. Men här emellan hade jag lagt ett ansiktsvatten ifall att jag hade använt ett. Så det kör vi på där. Nästa steg på min morgonrutin är ju då en moisturizer. Och det här är en utav två som jag älskar ifrån Tash. Och jag framförallt så har jag pratat så mycket om Glow Moisturizer som jag kommer använda ikväll. Men det här är alltså Hydro Glow Moisturizer. Och jag skulle säga att den här är något lättare än kvällsmoisturizer som jag kommer prata om sen. Det här är en av de produkterna som jag älskat allra mest. Den är i glas och jag har redan använt upp en hel. Det här är liksom en ny flaska. Och jag älskar den här. Den är så härlig. Ni ska få se lite konsistens liksom vad jag tänker på. Den är väldigt, väldigt enkel på huden. Jag masserar försiktigt in den givetvis överallt. Den här är så trevlig. Den sjunker in fort. Den ger en fin lyster utan att se oljig ut. Och framförallt så sitter de här produkterna så fint under smink. Och det tycker jag ju är jätteviktigt. Alltså jag som ändå sminkar mig mycket och ofta måste ju ha som krav att allt det här sitter fint under. Så viktigt för mig att det är en återfuktande, gärna lystergivande moisturizer som inte är för tung. För att jag vill inte att det ska sitta fult under sminket liksom. Så det är väldigt, väldigt viktigt för mig, och den här är supertrevlig. Det som jag verkligen tycker om också är att jag får en väldigt naturlig lyster i huden av alla produkter. Och det är viktigt för mig, jag vill ha en fräsch hud. Ni vet att jag pratar väldigt mycket om att min hud måste kännas
spänstig och plumpig. Det är ett krav för mig, så jag tar alltid moisturizer efter det. Sedan kommer vi till det viktigaste steget i alla hudvårdsrutiner, inklusive min egen, och det är solskydd. Det här är också från deras Empow, och det är deras Moisturizer Invisible City SPF 30. Så det här är alltså deras SPF 30, och det är ett absolut måste hos mig. Jag går inte utanför dörren året runt utan en SPF. Det är både UVA och UVB-skydd, och om ni vill veta skillnaden på ett väldigt fördummat sätt, så är UVA, kan ni tänka som UV-aging, alltså UV-strålar som gör att man blir, ser äldre ut, får liksom ålderstecken, och UVB är burning, alltså som att man kan få solskada, jag blir bränd liksom. Och vi behöver skydda oss från båda givetvis, och det är superviktigt, inte bara ur ett skönhetsperspektiv utan också ur ett hälsoperspektiv, om vi snackar cancer liksom. Det är superviktigt med solskydd, och enda gången jag inte har solskydd på mig är när jag går och lägger mig, eller om jag är lite lat och jag vet att jag verkligen ska sitta inne hela dagen. Men alltså jag använder en del aktiva produkter, det vet ni, jag exfolierar en del, jag använder retinol eller bakuchol eller någonting som gör att huden helt enkelt blir tunnare, och då är det extra viktigt, och solskydd är ingenting som ni ska fuska med. Så det är verkligen mitt bästa tips när det kommer till hudvårdsrutinen idag. Skippa inte solskydd, det är skitviktigt. Hur mycket solskydd ska man ha då? Det där får ni, alltså det där kommer ni få olika svar på beroende på vem ni frågar. Jag brukar gå på en tesked till hela ansiktet och min hals. Jag tror att det är tillräckligt. Jag kan inte ta mer tycker jag själv, för att det sjunker det liksom inte in oavsett vilket solskydd. Jag har flera favoritsolskydd, ni vet att jag pratar om solskydd väldigt mycket. Men det här är ett jättetrevligt solskydd. Och jag brukar som sagt ta relativt mycket. Så där kanske ungefär, vi får se, jag kommer känna igen det. Och sen brukar jag alltid börja med att sätta ut det så här. Tash marknadsför det här som ett solskydd som inte ska lämna något cast, inte sitta uppe på huden, den ska samtidigt återfukta och framförallt inte klogga igen huden. Och jag tycker att det är ett väldigt bra alternativ. Nu bara ser ni direkt det här, nu har jag bara smetat ut det, det har inte sjunkit in ingenting. Glöm inte bort också att det är ganska mycket produkt, så man måste ge huden lite tid att sjunka in. Direkt ser ni att det är ett white cast på min hud. Jag har testat den här på några utav mina, du vet, nära bekanta som är betydligt liksom mörkare än vad jag är. Den sjunker in. Jag tycker att det tar en liten stund. Oftast om jag gör det här steget så gör jag ofta det här steget och sedan så chillar jag en stund. Jag borstar tänderna, jag kanske fixar håret, alltså ni förstår. Speciellt innan då om jag ska filma. Det här sjunker in, det tar en liten stund. Det är inte någonting negativt tycker jag. Jag tycker bara att det är viktigt att veta att det händer eller att det kan hända. Den är också ganska flötig, men den känns inte ett dugg flötig när den väl har sjunkit in i huden, vilket är jätteviktigt. Jag hoppas verkligen att Tash i framtiden också kommer släppa en som är mer gelbaserad, för att jag vet att det är väldigt väldigt populärt. Jag gillar också det, men jag tycker att det här är en jättetrevlig SPF. Nu ska vi se här då, nu ser ni hur mitt ansikte ser ut. Nu har jag masserat in det så gott jag ser bara på några sekunder här medan vi pratar. Nu så väntar vi bara max 5 minuter. Jag ska springa och hämta lite dricka och så, och sen ska ni få se hur den sjunker in innan jag visar er ett sista steg. Det har gått kanske 2,5 minuter sedan jag pausade, och den har redan sjunkit in typ färdigt. Det jag vill säga också, ett stort plus från min sida varför jag har tyckt om den här så himla mycket, det är att den svider inte ett dugg på mina eksem. Ni vet att jag har eksem på locken, jag har eksem här nere. Just nu så har jag fått en liten pluck här runt omkring. Ingen av de här produkterna, och det är unikt, och det säger jag verkligen handen på hjärtat, ingen av de här produkterna gör mina eksem värre, snarare bättre. Ingenting svider och ingenting. Den här solskyddet gör inte ont i ögonen, det gör inte ont på mina eksem, ingenting sånt. Jag känner ingenting trots att jag la liksom ett fullt skydd över eksemområden och allting. Det älskar jag, och det är ett stort plus. Några av mina absoluta favoritsolskydd brukar ändå stinga på mina eksem och det, så det är väldigt imponerande. Jag tänkte att jag skulle visa er idag, eftersom jag inte kommer sminka mig, men jag vill ändå visa den här idag. Det här är en perfekt produkt om man inte gör det. Det här är deras, från deras Epic-serie då.
Det är deras Epic DD Glow Serum SPF 15. För det första så står det Shake Me, så det ska vi göra. Och nu har jag faktiskt tagit fram en liten fusklapp så att jag inte säger fel, för att det här är väl viktigt. Det här är alltså en 3-in-1 produkt. Den har SPF 15. Den är en kombinerad foundation, serum och solskydd. Det betyder alltså att den här täcker huden lite grann samt ska både ge solskydd och allting. Även det här är UVA och UVB. Samma sak med de andra, de är veganska, allt det här grejen. Ni vet att jag är lite emot produkter som säger att det är så här universal shade, men jag har faktiskt testat den här på ganska många och den är ganska mycket mer universal än vad jag har tyckt tidigare då. Det här är inte en typ av produkt som jag brukar använda, för att ni vet att jag gillar full täckning, mycket smink etc. Men den här produkten, nu ska ni se, jag ska droppa 4,5 droppe. Det här är alltså en super glowig, lystgivande grej som inte alls ger mycket färg. Den ska vara utjämnande och de säger också att den ska funka på alla liksom så. Ni ser direkt att den blir mörkare på mig, men jag har inte upplevt den så överhuvudtaget, utan den har verkligen anpassat sig efter min hud liksom. Man får en jättefin lyster, man känner verkligen att man får en extra boost etc etc. Kom ihåg bara att när ni använder en sån här produkt, att solskyddet i produkten är inte tillräckligt eget skydd. Alltså, för att få vara i en produkt så måste solskyddet vara godkänt i sig, men man tar inte tillräckligt mycket produkt utav en kosmetikprodukt för att täcka, ge ett fullt skydd, utan jag ser det som lite extra eller lite så här, ja men lite bonus liksom. Och i det här fallet så ger solskyddet, tror jag tror att det är en stor anledning till varför man får sån jädra härlig glow. Och det är skillnaden också, tycker jag, på solskyddsprodukterna, att jag får ett fint glow, inte en oil slick. Alltså jag ser inte flötig ut liksom. Och här ser ni då hur min hud ser ut. Den ser fortfarande ut som min, men alltså den är så himla fin. Det här har jag älskat att använda när jag inte har något annat smink, för det blir en del av hudvårdsrutinen, men jag ser så himla fräsch ut. Så jag förstår verkligen om människor skulle vilja använda det här som en foundation helt enkelt. Och se det som en foundation, men se det som en foundation med jättemycket extra benefits liksom. Ni ska få se hur huden ser ut lite närmare. Så här ser den alltså ut, ni ser att jag ser ganska plumpad ut, jag har väldigt mycket glow utan att se flötig ut som sagt. Och jag känner mig bara så himla fräsch. Jag avslutar alltid med någon typ av läppprodukt och det har inte Tash i sitt sortiment, så jag visar er glossiersbalm.com. Just den här är i färg, eller i smaken kan man säga, för den är ofärgad. Åh, vad hårt den sitter här inne. Åh, oj. Lite läppbalsam uppe på. Alltid viktigt hörni. Den här i coconut är också magisk. Jag älskar ju läppbalsam, det vet ni. Nej men huden känns bara jättebra. Så det här är egentligen min morgonrutin. Så min morgonrutin är ändå relativt stor, men jag börjar alltså med att rengöra. Sedan lägger jag ett ansiktsvatten de dagarna jag gör det. Sedan går jag in med mitt hyaluronic acid serum, som jag lägger på ett fuktigt ansikte eller i alla fall någon typ av det. Och har jag inte det så använder jag den tillsammans med den mist som jag gjorde idag. Efter det går jag in och återfuktar med en dagkräm. Går in med solskyddet, det absolut viktigaste i min hudvårdsrutin. Och sedan så går jag in då med den här DD-grejen. Det är inte alltid jag gör det. Ska jag gå direkt in med smink så gör jag det. Men det är väldigt trevligt de här dagarna där jag inte har något smink. Och avslutar alltid med någonting på läpparna. Så det är alltså min morgonrutin. Vi kommer direkt att hoppa över till min kvällsrutin. Då fortsätter vi med min kvällsrutin. Då får ni tänka att vanligtvis har jag ju då ganska mycket smink på mig, jag har lite lösögonfransar etc. Men jag ska förklara exakt hur min hudvårdsrutin är. Och en sak som jag verkligen också hoppas att Tash kommer ta fram i framtiden, jag har redan sagt att ni måste ni göra, det är ju ett cleansing balm eller en oljerengöring. För det är där jag brukar börja varje kvällsrutin. Eftersom jag alltid har solskydd utan undantag, så behöver jag ju också någonting som verkligen löser upp solskydd. Och nu ska jag ge er ett litet tips här i min lilla bok. Att om ni någonsin upplever att så här, åh jag får blipor utav solskydd, det funkar inte, jag orkar inte, det blir inget bra, min hud blir dålig. Då är det hälften av gångerna i alla fall för att ni inte rengör huden tillräckligt. Ett solskydd är till för att sitta ordentligt på din hud så att den skyddar under dagen.
Och det är väldigt, väldigt viktigt att man får bort det. Och det som hjälper allra bäst med det är en tvåstegsrengöring. Och tvåstegsrengöring är egentligen ganska simpelt. Det här är två av mina nuvarande favoriter. Jag har många favoriter när det kommer till oljerengöringar. Det är en av mina absoluta favoritsaker att testa. Alltså olje, balms etc. Det här är Sunday Riley Blue Moon. Och det är Elemis Pro Collagen Balm. Och jag kommer använda Sunday Riley balmet idag. De dagarna som jag har smink använder jag lite mer produkt. Jag vet att man inte ska röra med fingrarna i grejer. Jag vet det, det är jätteviktigt. Det är jätteviktigt att ni håller hygien när det kommer till serum och sånt. Men jag går igenom de här cleansersarna så himla fort så att jag har svårt att tro att de blir dåliga liksom, förstår ni? Jag tar bara lite klump så här, brukar värma i huden. Eller med fingrarna liksom. Och sen börjar jag och massera upp det här. När man har smink på sig så börjar man ju liksom med att ta bort sminket. I det här fallet nu då så börjar jag ta bort den här DD Glowen och solskyddet framförallt. Och jag vill lösa upp det här helt enkelt. Jag vill se till att alla grejer löses upp på mitt ansikte. Och det är så himla viktigt med en tvåstegsrengöring. Det borde du göra oavsett hudtyp etc. Hitta bara produkter som passar för din hudtyp. Och jag kommer använda produkter nu på kvällen som är såklart lite mer återfuktande, lite fetare, lite mer flötiga helt enkelt. För att vi ändå ska gå och sova. Så jag masserar det här tills det känns som att jag har fått upp allting. Nu ska jag gå till badrummet och göra nästa steg. Men det jag gör nu, det är att jag tar lite vatten bara på händerna. Och sen emulerar jag den här lite till så att den här löser upp sig lite. Sedan brukar jag då ta en av de här typ blöta. Och svepa av allting för att jag ska få bort det ifrån ansiktet liksom. Om ni har väldigt mycket smink på er, då kan man också ta lite grann. Du vet precis typ på fransarna eller franslimmet eller mascaran eller så. Men ett sånt här typ av balm, oavsett vilket det är, det råkar ju bara vara de här som är mina favoriter just nu. Så brukar de i regel lösa upp allting. Sen då går jag in med samma rengöring som jag pratade om i morse. Och jag kan inte poängtera nog hur trevlig jag tycker att den här cleansen är. Alltså den är så himla trevlig verkligen. Så jag gör precis samma sak som jag gjorde på morgonen. Jag tar några pumpar. Och sen så masserar jag ansiktet och rengör ordentligt. Och jag rengör väldigt, alltså man behöver inte vara hårdhänt. Låt produkterna göra sitt jobb liksom. Det tycker jag är viktigt att man kommer ihåg att man behöver inte stå och skrubba huden liksom. Utan låt den göra jobbet. Om man har en exfoliering som man använder mer några gånger i veckan. Maskform. Vilken form egentligen som helst. Så är det här steget efter det här nu där jag exfolierar. Eller lägger en lermask. Eller ja men någon typ av aktiv grej som ska tvättas bort eller whatever. Då gör jag det i nästa steg. När jag har rengjort mitt ansikte. Det är viktigt att få bort smuts och sånt först ifrån ansiktet. Innan man rengör. Nu springer jag och sköljer av även den här. Som sagt, om jag använder ansiktsvatten så är det nu jag gör det, men jag gör det återigen inte. Däremot så tar jag lite ut av misten som jag använder på morgonen. För att jag känner mig lite torr. Vanligtvis så brukar jag ju som sagt lämna huden lite blöt eller lite damp liksom. Och nu ska vi prata om, i deras Epic-serie så är det deras Deep Nourishing Glow Serum. Och det här är ett serum som gör jättemycket. Ger fukt, plumpar huden, det jobbar med cellförnyelsen. Det är alltså huden när man använder det här serumet hörni. Det är också anti-pollution, anti-stress, anti-allt. Jätteviktigt att inte låta pipetten röra mot ansiktet. Det är ingen som kommer dö av det, men produkterna kommer att bli dåliga snabbare för att du pluttar i basilisk liksom, basilusker in i produkten. Så överallt, så himla perfekt serum. Man kan använda det på morgonen också, men oftast känner jag att jag vill ha den här mer plumpiga färgen, alltså den här plumpar också, men den här plumpiga känslan på morgonen under smink och sånt, medan den här verkligen känns som att den ger mig, vad ska man säga då, alltså att den ger mig näring på kvällen. Den tillför så himla mycket och ska också jobba, ni vet, mot
men med massa antioxidanter och så, för att förebygga mot ålderstecken. Och jag vill gärna göra det kvällstid, alltså jag vill göra det så att min hud verkligen får gött sig under natten liksom. Så ett väldigt härligt serum. Ibland tar jag också hyaluronic acid serumet på kvällen också, som en cocktail liksom. Det går alldeles bra. Men nu nu kommer mina två favoritprodukter ifrån Tash. Och de är magnifika. Magnifika. Vi börjar med min absoluta favoritprodukt, och det är också från deras Epic-serie, och det är deras Deep Moisturizing Glow Moisturizer. Konsistensen på denna produkt är magisk. Alltså jag älskar den här. Förutom det faktum, åh, nu är min sån här snart slut. Jag har redan köpt en ny, så jag tog lite med fingret här. Nu ska vi se. Jag tar den i händerna, smetar ut lite och masserar in försiktigt i min hud, trycker in det. Åh, den här är magisk. Jag vet inte hur många gånger som jag har pratat om den här. Och ni som har köpt den, ni har allihopa sagt det. Men gud, vad är det för god kräm? Och den är verkligen helt galet, galet bra. Jag kan inte säga mer än det. Så jävla bra. Och den är verkligen sammetslen, den är liksom väldigt rik men inte på något sätt fet, utan den är bara väldigt rik i sin formula. Och jag skulle säga att den nästan är lite gel moisturizer textur över den, men den ger så mycket till huden och den bygger också upp huden helt fantastiskt. Det här är antagligen en av de bästa moisturizerna som jag har testat i hela mitt liv. Alltså wow, den här är så löjligt, löjligt trevlig. Så himla bra. Funkar jättebra dagtid också. Det är bara det att jag gillar verkligen båda mina moisturizers, både Epic då Deep och den här Hydro Glow moisturizern. Beroende lite på behovet på dagen så kan jag givetvis använda den här också. Nu har jag varit lite extra torr, så jag hade kunnat köra Epicen på dagen, men båda är löjligt trevliga. Så hittills då, dubbelrengöringen, superviktigt, ansiktsvattnet om man har det. Ett ordentligt djupgående serum som verkligen jobbar på djupet. Mwah! Magnifik dagkräm. Sedan har vi retinoilen. Det här är inte en retinol, det vill jag verkligen säga. Namnet kan vara lite fel tycker jag. Trevligt, roligt namn, men bara så att man är medveten om det. Det står tydligt, så att det inte är så att det är fel eller så, men den heter retinol. Och det är en bakuchiol, jag vet inte riktigt hur man säger det. Och bakuchiol är ett naturligt framställt retinol kan man väl säga. Det är jättemycket av fördelarna med en retinol, men det är inte någon av bieffekterna utav det. Och om man bara googlar retinol versus bakuchiol, så har bakuchiol verkligen skrikit liksom, för att folk vill börja retinola men börja på ett väldigt snällt sätt. Och det här är också en olja. Många föredrar att lägga aktiva produkter längre ner, men jag gillar att låsa in med olja på toppen. Och det här är en helt magisk. För det första så är pipetten som en dröm, och jag älskar den här produkten. Jag brukar ta relativt mycket, en halv pipett max, och lägga på kvällen. Är jag torr, om jag har en foundation som tycker det är ok etc, så använder jag den också ofta dagtid. Men det här är också, den har nästan lite dry oil konsistens. Den sjunker in extremt fort. Jag älskar den här. Det var den här produkten, de här två sista, Epic Glow Moisturizer och den här, som fick min kärlek för Tash att explodera. Men löjligt trevlig olja att låsa in fukt med, men också jobba mot ålderstecken. Och bakuchiol slash retinol, retinoider, allting är ju det som faktiskt är bevisat som funkar mot ålderstecken. Vi snackar kråkor, vi snackar fina linjer, vi snackar allt möjligt. Så den här oljan har ju massa kallpressade oljor, och jobbar med olika vitaminer, jag tror att det är A och E. Den är så himla god och konsistensen är magisk. Det är inga konstigheter att använda den dagtid. Jag har inte heller upplevt någon typ av irritation eller någonting, trots att jag mer eller mindre bara började smacka på den på mitt ansikte någon gång, kanske i juni. Och den är så dryg. Kolla, jag har använt den här sedan juni, minst 5 dagar i veckan. 4 säger vi då, bara för att jag ska vara helt liksom fri. Och det är helt sjukt. Jag använder den då ganska mycket. Åh, den blev lite oljig nu. Så himla trevlig.
Sedan brukar jag också kvällstid gå in lite med en ögonkräm. Och jag har just nu, det har inte heller Tash i sitt sortiment, just nu använder jag Autocorrect från Sunday Riley. Jag tycker den också är väldigt väldigt trevlig, så jag brukar ta lite grann. Vanligtvis brukar jag lägga den efter serumet direkt, men jag gillar att lägga den här i kombination med oljan. Den är så himla trevlig, och eftersom den är aktiv då så gör det ingenting, jag känner att jag får den moisturizern ändå. Ögonkräm lägger jag på brynet, eller på brynet, det gör jag också, men på benet runt ögat, för fukten vandrar. Man kan också dra upp det lite lite grann, men fukten vandrar av sig själv, så man behöver absolut inte smacka det på hela ögat liksom, utan jag skulle säga att den blir mer effektiv om du drar, alltså låter den jobba på sin egen grej. Och givetvis använder vi en liten läppmask på kvällen, för att mina läppar är ju torra som Saharaöknen. Och en av mina favoriter är Lenage Lip Sleeping Mask. Det här är originalet som vi också då lägger på, och den här börjar att ta slut. I'm very sad about this fact. Och det är min kvällsrutin. Ni ska få se hur ansiktet ser ut. Som ni ser har jag ju mycket mer lyster och glow när jag har lagt de här riktigt glow-produkterna. Vi snackar Epic Glowen och oljan, retinoilen och så. Men alltså gud, min hud mår så bra. Så bra. Jag hoppas i alla fall att ni har gillat dagens video. Tack så jättemycket Tash för detta betalda samarbete. Om ni har några som helst frågor om min hudvårdsrutin eller någon av produkterna, så skriv bara det här nedanför. Jag har givetvis länkat alla produkter nere i beskrivningen också, om det är så att ni är sugna på att handla. Tack så mycket som sagt för att ni tittade på dagens video. Ha en jättefin dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!